Jag heter Meja. Jag kommer från Polen, men nu bor jag i ett annat land. Jag arbetar som städerska i ett stort hus 2 dagar i veckan. Huset tillhör fru Andersson. Hon är en snäll kvinna, men hon är alltid upptagen och trött. Hon har ingen man och hon bor ensam i det stora huset. Jag städar rummen, diskar, moppar golven och tvättar kläder. Huset är vackert. Det har stora fönster, en liten trädgård och en stor terrass där morgonsolen skiner. Fru Andersson har en son. Han heter Fredrik. Han är ungefär 30 år gammal, men han arbetar inte. Han bor inte hos sin mamma hela tiden. Han bor hos vänner i en annan del av staden, men ibland kommer han till hennes hus. När Fredrik är där brukar han sitta i soffan och titta på TV. Ibland sitter han ute på terrassen och dricker öl. Han pratar inte så mycket. Han säger bara hej till mig och är sedan tyst. Det finns alltid många tomma ölflaskor efter att han har varit där. Jag tar ner dem till källaren. Jag tycker inte om källaren. Den är mörk, kall och luktar konstigt. Men det är en del av mitt arbete, så jag går dit. Fru Andersson arbetar på en fabrik. Hon går hemifrån tidigt på morgonen och kommer tillbaka sent på kvällen. Ibland ringer hon mig medan jag städar. Meja, är Fredrik där? Frågar hon. Är allt okej? Och jag säger alltid, ja, fru Andersson, allt är okej. För det mesta var det sant. Jag respekterade henne. Hon arbetade hårt och behandlade mig aldrig illa. Hon betalade mig i tid och pratade vänligt med mig. Jag behövde verkligen det här jobbet. I Polen arbetade jag i en liten butik. Efter min skilsmässa blev livet svårt. Jag kom hit för att tjäna pengar och skicka dem till min dotter. Hon bor med min mamma i Polen. Jag saknar henne varje dag. En morgon när jag städade köket kom Fredrik in. Han såg trött och allvarlig ut. Meja, sa han, jag behöver en tjänst. Jag slutade diska och tittade på honom. Vilken tjänst? Frågade jag. Han tittade mot hallen och sänkte rösten. Jag ska resa bort i några veckor, sa han. Men snälla, berätta inte för min mamma. Hon kommer att oroa sig för mycket. Jag rynkade pannan. Vill du att jag ska säga till henne att du fortfarande är här? Han nickade. Ja. Om hon ringer, säg bara att allt är bra. Snälla Meja, jag vill inte ha problem. Jag tyckte inte om det. Men han såg ledsen ut och jag ville inte skapa problem i det huset. Så jag sa, okej, jag ska inte berätta. Nästa morgon såg jag Fredrik lämna huset med en liten väska. Jag trodde att han skulle resa bort en kort tid. Efter det blev huset väldigt tyst.
ingen TV, inga fotsteg, inga ölflaskor på terrassen. Ändå ringde fru Andersson varje kväll. Meja, är Fredrik hemma? Och varje gång sa jag, ja, fru Andersson, allt är bra. Jag visste att det var en lögn, men jag sa till mig själv att det var en liten lögn. Jag ville bara hindra henne från att oroa sig. 2 veckor senare kom fru Andersson hem tidigt. Jag städade köket när hon kom in. Meja, sa hon, jag kom hem tidigt idag. Jag vill träffa Fredrik. Är han här? Hela min kropp frös till. Sedan sa jag snabbt, han gick ut i morse. Kanske kommer han tillbaka senare. Hon satte sig vid bordet och gnuggade sig i pannan. Han svarar inte på mina samtal, sa hon. Jag vill bara att han ska hitta ett arbete. Jag kan inte försörja honom för alltid. Jag kände mig ledsen för hennes skull. Kanske behöver han bara mer tid, sa jag tyst. Hon nickade, men hon såg väldigt ledsen ut. Senare, innan jag gick hem, tog jag några tomma flaskor till källaren. När jag tände lampan såg jag något konstigt. Några ölkartonger var öppna, flera flaskor saknades. Det låg krossat glas på golvet. Jag stod helt stilla. Fredrik var inte här. Så vem hade varit i källaren? Jag städade bort glasskärvorna, men mina händer skakade. Kanske hade Fredrik kommit tillbaka när ingen var hemma. Kanske hade han tagit några flaskor. Jag försökte tro på det, men innerst inne kände jag mig rädd. Några dagar gick. Fru Andersson fortsatte att lämna mat på bordet till Fredrik. Hon trodde att han kom hem när hon var på jobbet. Men varje morgon stod maten fortfarande kvar. Jag slängde den i tysthet. När hon ringde ljög jag igen. Han sover. Han duschar. Han gick ut på en kort promenad. Varje lögn kändes tyngre än den förra. Sedan en morgon kom jag till huset och såg att bakdörren stod öppen. Jag gick långsamt in. Hallå! Ropade jag. Ingen svarade. Huset var tyst. Jag gick till köket. Sedan till terrassen. Sedan gick jag ner till källaren. Den här gången saknades ännu fler flaskor. Min mage knöt sig. Någon kom in i huset. Någon visste om källaren. Den kvällen ringde fru Andersson igen. Meja, är allt okej? Jag tittade på den mörka källardörren. Jag ville berätta sanningen för henne. Men rädslan stoppade mig. Ja, fru Andersson, viskade jag. Allt är okej. Fredrik är här. Efter samtalet satt jag ensam i köket. Mina händer skakade. Jag hade lovat att hålla Fredriks hemlighet.
Men nu kändes hemligheten farlig. Innan jag fortsätter resten av min berättelse, vänligen gilla, prenumerera, dela och berätta varifrån du lyssnar. Ditt stöd betyder mycket för mig. Nu fortsätter vi. Nästa vecka kändes väldigt tung. Jag gjorde mitt arbete som vanligt, men mina tankar stannade hela tiden vid källaren. Jag tänkte hela tiden på den öppna dörren, de försvunna ölflaskorna och den konstiga känslan i huset. Varje gång jag gick ner till källaren räknade jag flaskorna. Varje gång fanns det färre. Efter städningen började jag låsa källardörren, men ändå kände jag mig inte säker. En morgon när jag kom till fru Anderssons hus såg jag en man nära bakgrinden. Han var lång och hade en mörk jacka på sig. Jag kunde inte se hans ansikte tydligt. När han såg mig vände han sig om och gick snabbt därifrån. Mitt hjärta började slå hårt. Jag gick snabbt in och låste dörren bakom mig. Huset såg normalt ut, men jag kunde inte sluta tänka på mannen. Senare samma dag ringde fru Andersson från jobbet. Meja, frågade hon. Hur mår Fredrik idag? Jag tittade på telefonen och kände hur min mun blev torr. Han mår bra, fru Andersson, sa jag. Han var här i morse. Hon lät lättad. Bra, sa hon. Var snäll och säg till honom att ringa mig. Ja, svarade jag tyst. Jag ska säga det. Efter samtalet satte jag mig ner en stund. Jag var trött på att ljuga. Den kvällen samlade jag ihop några tomma flaskor från terrassen och bar ner dem till källaren. Solen höll på att gå ner och huset kändes kallare än vanligt. När jag tände lampan i källaren stannade jag. Golvet nära hyllorna var blött igen. Några tomma ölflaskor stod i hörnet. Någon hade varit där. Någon hade druckit öl i källaren. Luften luktade öl och damm. Jag såg mig omkring långsamt, men jag såg ingen. Jag släckte lampan, stängde dörren och gick snabbt upp för trappan. Jag ville berätta allt för fru Andersson. Men jag var rädd. Hon såg redan trött ut varje dag. Jag ville inte ge henne mer smärta. Nästa morgon kom fru Andersson hem senare än vanligt. Hennes ansikte var blekt. Meja, sa hon. Jag fick ett konstigt meddelande från Fredrik igår kväll. Jag tittade på henne. Det kom från ett nummer jag inte känner igen, sa hon. Han skrev bara, oroa dig inte, jag mår bra, inget mer. Hennes röst var full av rädsla. Tror du att något har hänt honom? Jag ville berätta sanningen. Det ville jag verkligen. Men när jag såg hennes trötta ögon blev jag svag igen. Kanske har han bytt nummer, sa jag. Kanske kommer han hem snart.
Hon nickade långsamt. Jag hoppas det, viskade hon. Han är min enda familj. Efter att hon gått till jobbet satt jag ensam i köket. Huset var tyst, men mitt hjärta var högljutt. Jag hade berättat för många små lögner och nu kändes de inte små längre. Några dagar senare kom jag till huset och såg att ytterdörren stod öppen. Jag stannade utanför. Fru Andersson, ropade jag. Inget svar. Jag gick försiktigt in. Lamporna var släckta. Mina skor gjorde svaga ljud på golvet. I vardagsrummet var något fel. Soffan hade flyttats. Ett litet bord var trasigt. I köket stod några lådor öppna. Det såg ut som om någon hade letat igenom huset. Jag sprang ut och ringde fru Andersson. Dörren är öppen, sa jag. Några saker har flyttats. Hennes röst förändrades direkt. Vänta utanför, sa hon. Gå inte in igen, jag kommer. När hon kom tillbaka gick vi in tillsammans. Hon såg sig omkring utan att säga något. Sedan sa hon, källaren. Jag följde efter henne ner för trappan. Mina händer skakade. Hon öppnade dörren till källaren. Många ölkartonger var borta. Det fanns tomma platser på golvet. Krossat glas låg nära väggen. Golvet var blött igen. Fru Andersson tittade på mig. Meja, såg du någon? Jag tvekade. Bara en gång, sa jag. En man nära bakgrinden. Hon täckte ansiktet med händerna. Kanske Fredrik, viskade hon. Kanske kom han hit. Jag sa ingenting. Hon såg sig omkring länge. Sedan släckte hon lampan. Om det här händer igen ska jag ringa polisen, sa hon. Men nu städar vi. Jag hjälpte henne att bära ut de trasiga flaskorna. Hon sa inte mycket. Hennes ansikte såg äldre ut än tidigare. Den natten kunde jag inte sova. Jag tänkte hela tiden på Fredrik. Vad var han? Varför hade han bett mig att ljuga? Varför gömde han sig för sin egen mamma? Kanske var han i fara. Nästa vecka såg fru Andersson mer orolig ut för varje dag. Något är fel, sa hon en kväll. Fredrik brukade ringa mig. Nu får jag bara korta meddelanden. Jag försökte trösta henne, men mina ord kändes tomma. Samma kväll innan jag gick hem kontrollerade jag källaren igen. Jag öppnade dörren långsamt och tände lampan. Mitt hjärta stannade. I hörnet fanns en liten hög med kläder. Bredvid låg en tom konservburk, ett smutsigt glas och en gammal telefon. Någon hade sovit där. Jag tog ett steg tillbaka. Mina ben kändes svaga. Jag släckte lampan, sprang upp för trappan och låste källardörren. Någon bodde i den där källaren. Kanske Fredrik, kanske någon annan. Nästa dag, när fru Andersson ringde, kunde jag inte ljuga längre.
Min röst skakade. Fru Andersson, sa jag. Jag tror att någon har bott i källaren. Kanske Fredrik. Det blev tyst. Sedan frågade hon, vad menar du? Jag berättade allt. De försvunna flaskorna, de öppna dörrarna, det blöta golvet, kläderna, konservburken. Hon sa ingenting på en lång stund. Sedan sa hon tyst. Tack Meja, jag kommer hem. Den kvällen gick vi ner till källaren tillsammans. Kläderna låg fortfarande kvar, men filten var borta. Fru Anderssons händer började skaka. Han var här, viskade hon. Han måste inte ha någon annanstans att gå. Jag stod bredvid henne och kände mig skamsen. Hon tittade på mig och sa: Tack för att du berättade sanningen. Jag önskar att jag hade fått veta det tidigare. Hennes ord gjorde ont, för hon hade rätt. Den natten satt hon i vardagsrummet och väntade på Fredrik. Men han kom inte. Jag avslutade mitt arbete tyst och lämnade huset. Utanför var gatan mörk. Jag tittade tillbaka på det stora huset och kände en tung smärta i bröstet. Jag tänkte på Fredrik. Jag tänkte på fru Andersson. Och jag tänkte på hemligheten som jag hade hållit. Små lögner kan växa snabbt. Och ibland skadar de människor som förtjänar det minst. Jag gick långsamt hem och önskade att jag hade berättat sanningen från början. Nästa morgon ringde fru Andersson mig mycket tidigt. Hennes röst lät svag. Meja, sa hon, du behöver inte komma idag. Jag mår inte bra. Jag frågade om hon behövde mat, medicin eller hjälp med något. Nej, sa hon tyst. Jag behöver bara vila. Jag stannade hemma, men jag kunde inte slappna av. Mitt hjärta kändes tungt. Jag fortsatte att tänka på henne, ensam i det stora huset, medan hon väntade på Fredrik. På eftermiddagen kunde jag inte hålla mig borta längre. Jag tog bussen och gick sedan den sista gatan till hennes hus. När jag kom fram stod grinden halvöppen. Huset såg mörkt ut, men jag hörde röster inifrån. En av rösterna var en mans röst. Han lät upprörd. Sedan hörde jag fru Andersson. Hennes röst var låg och sorgsen. Jag öppnade dörren långsamt. Fru Andersson, ropade jag. Jag gick in i köket och stannade. Fru Andersson satt vid bordet. Mitt emot henne satt Fredrik. Han såg väldigt annorlunda ut. Hans ansikte var magert. Hans kläder var smutsiga. Hans hår var rufsigt. Han såg trött, skamsen och vilsen ut. När han såg mig reste han sig. Meja, sa han tyst. Fru Andersson tittade på mig med tårfyllda ögon. Han kom i morse, sa hon.
Han var i källaren igen. Fredrik tittade ner på golvet. Jag hade ingen annanstans att gå, sa han. Jag bodde hos några personer, men allt gick fel. De tog mina pengar. Jag hade ingenstans att sova, så jag kom hit på nätterna. Fru Andersson började gråta. Du borde ha kommit till mig, sa hon. Du är min son. Fredrik svarade inte först. Sedan viskade han. Jag skämdes. Rummet blev tyst. Jag stod nära dörren och visste inte vad jag skulle säga. Fredrik tittade på mig. Tack för att du inte berättade för henne direkt, sa han. Jag var rädd. Jag behövde bara tid. Jag kände smärta i bröstet. Jag hade velat hjälpa honom, men min tystnad hade också skadat hans mamma. Jag tittade på fru Andersson och sa försiktigt. Kanske kan saker bli bättre nu. Han är här. Ni kan prata, ni kan hjälpa varandra. Fredrik nickade. Jag ska försöka, sa han. Jag lovar. Fru Andersson tittade på honom med trötta ögon fyllda av kärlek. Jag hoppas det, viskade hon. Den kvällen bad hon mig att stanna på middag. Vi åt soppa och bröd vid köksbordet. Ingen pratade särskilt mycket. Fredrik åt långsamt, som någon som inte hade ätit en riktig måltid på flera dagar. Efter middagen hjälpte jag till att diska. Fru Andersson kom fram till mig och rörde vid min hand. Meja, sa hon. Tack, jag vet att du ville skydda mig. Mina ögon fylldes med tårar. Förlåt, sa jag. Jag ville inte såra dig. Hon nickade. Små lögner kan bli stora problem, sa hon. Men idag kom sanningen fram. De följande veckorna var annorlunda. Fredrik stannade kvar i huset. I början var han tyst och försiktig. Han hjälpte sin mamma med små saker. Han städade trädgården, lagade grinden och bar tunga saker åt mig när jag kom för att arbeta. Ölflaskorna försvann, källaren städades. Huset började långsamt kännas normalt igen. Fru Andersson arbetade fortfarande på fabriken, men hon såg mindre trött ut när hon kom hem. Ibland satt hon och Fredrik på terrassen på kvällen. De drack te istället för öl. Ibland hörde jag dem till och med skratta. Det var inte perfekt, men det var en början. En dag när jag städade köket kom Fredrik in med 2 koppar te. Meja, sa han, jag vill tacka dig. Jag tittade på honom. Jag var vilsen, fortsatte han. Jag sårade min mamma, det förstår jag nu, men jag vill förändras. Jag log försiktigt. Hon älskar dig väldigt mycket, sa jag. Han nickade. Jag vet. Jag förstod det inte tidigare.
Nu vill jag göra henne stolt. För första gången trodde jag på honom. Några månader gick. Huset blev ljusare. Fru Andersson började baka på helgerna igen. Ibland gav hon mig en bit kaka att ta med hem. Till din dotter, sa hon med ett leende. En eftermiddag innan jag gick hem ropade hon på mig ute på terrassen. Meja, kom hit. Vi har goda nyheter. Fredrik satt bredvid henne. Det stod blommor på bordet och kaffe i 2 koppar. Fru Andersson log. Fredrik har fått ett jobb, sa hon. Det är i en liten butik nära marknaden. Det är inget stort jobb, men det är en början. Fredrik såg blyg ut, men också glad. Jag arbetar på morgnarna, sa han. Det hjälper mig att känna mig behövd igen. Det är underbart, sa jag. Och jag menade det. Och när jag gick hem den kvällen tänkte jag på allt som hade hänt. Jag tänkte på Fredriks hemlighet. Jag tänkte på källaren. Jag tänkte på rädslan, lögnerna och de öppna dörrarna. Det hade börjat med ett litet löfte, men det hade blivit något tungt. Jag lärde mig något viktigt. Hemligheter kan växa som skuggor i ett hus. Men när sanningen berättas kan ljuset komma tillbaka. Nästa gång fru Andersson ringde mig frågade hon inte: Är Fredrik hemma? Istället frågade hon: Meja, hur mår du? Och hur mår din dotter? Hennes röst lät lugn. Jag log. Vi mår båda bra, fru Andersson, sa jag. Tack! Efter samtalet tittade jag ut genom mitt fönster. Kvällshimlen var mjuk och gyllene. Mitt liv var fortfarande enkelt. Jag arbetade fortfarande hårt. Jag saknade fortfarande min dotter. Men mitt hjärta kändes lugnt. Hemligheten var borta. Huset var tryggt igen. Och för första gången på länge kände jag att jag hade gjort något bra. Inte bara som städerska, utan som människa. Tack för att du lyssnade på hela berättelsen. Om du stannade kvar ända till slutet är jag verkligen tacksam. Mejas berättelse lär oss något viktigt. Även en liten lögn kan bli tung när vi bär på den för länge. Men när vi till slut berättar sanningen kan freden komma tillbaka. Nu har jag en liten övning för dig. Dagens svenska ord är sanning. Skriv en enkel svensk mening i kommentarerna med ordet sanning. Till exempel, jag vill säga sanningen. Eller, sanningen ger oss fred. Berätta också, tycker du att Meja borde ha berättat sanningen tidigare? Ja eller nej? Om den här berättelsen hjälpte dig att träna svensk hörförståelse,
Prenumerera gärna på Swedish Tales för fler enkla svenska berättelser. Fortsätt lyssna, fortsätt öva och vi ses i nästa berättelse. Hej då!